Ja. hemma hos hennes mamma Monica. Och nu hör jag det mycket bättre. Och Ja, men förlåt, jag har haft min mikrofon liggandes på bordet. Så jag har säkert inte hört mig själv någonting. Idiot. Jag trodde jag hade ljudet här i denna. Ah, ja. Kuken. Du kör om den, eller? Så är det. Ja, vi kör om den då. Ja. Vi får winga den som det var. Fuck it. Nej, vi kör. Det får vara som det är. Det gör inget. Är det så? Okay. Jag får försöka lösa ljudet. Ja, ja. Jag får texta. Ja, så kan det gå ibland. Ja. Det var länge sedan vi poddade. Så kan det gå ibland. Exakt, det var länge sedan vi poddade. Man är rookie. Jag trodde att jag hade micken i hörlurarna. Och det, ja, det var... ja, var skönt då. Det var ingen annan chilenare innanför dörren. Och du är hemma några timmar. Mm. Och det är jävligt. Men det var inget nät i Doha heller. Det ska ju också tilläggas. Nej. Vi kunde inte podda. Grejen var så här. Jag skrev till dig när jag var i Abu Dhabi. Jag bara, jag vet inte vad det är, men jag kan inte facetima. Så kom jag till Doha, jag kunde inte facetima, inte använda WhatsApp eller liknande. Och då kunde vi inte spela in podden. Och det Nej. Visade ju sig att araberna har ju stängt av det helt och hållet. Så för att kunna facetima så måste man typ ha Google Meet och några andra program som kan funka. Men då kan vi inte spela in podden så här face to face. Och det fick jag ju reda på de sista dagarna nu i Abu Dhabi. Så att det var skitkrångligt och skittråkigt att det ska vara så. Det har blivit Nordkorea där. De bara bestämmer allt vad som får synas och inte får synas. Eller vilka sajter man får besöka och inte. Liksom. Jag kan ju inte prata varken med Mimmi. Och jag har ändå varit iväg i nästan 5 veckor. Och de sista 2 veckorna snackade vi typ ingenting. Och sen Andreas kunde jag inte hålla någon kontakt med oss. Utan det var ju bara skriftligt, alltså på sms och WhatsApp. Men vi kunde inte snacka, vi kunde inte se varandra. Och det var också jobbigt för att jag har kontakt med din coach. När man är iväg så Såklart. Länge och spelar tävlingen. Det blev bara sms då. Ja, så att... Men det var det. Jag klagar inte, det var gött väder. Det var det va? Ja, det var det. Men ändå, det var gött väder och det var varmt. Men ändå så var det kändes som en väldigt långsam turnering. Långsam på vilket sätt? Spelmässigt. Ja, men det är vinden. Alltså det är svårt. Is the wind? Det svåra var ju att i Abu Dhabi var det mer vind. Det var verkligen kaos. Det var storm. Det var sjukt svårt spelat. Så att det blev verkligen så här, putta in bollen. Och... Du sa det efter det er match att det blev så här pojkar 10-spel. Ja, men det var så här. Vi blev överloppade. Och vad ska man göra? Jag vågar inte göra något. Jag skickar över. Lobba tillbaka. Och så lobbar man tillbaka. Och så lobbar man tillbaka. Helt vanlig seriematch. Vad snackar du? Det var svårt att spela bra padel. Ja. Sen så tydligen så lugnade det ner sig lite mot slutet av veckan i Abu Dhabi. Och när vi var i Doha, de första dagarna så var det vindstilla. Alltså vindstilla och varm. Och då flög ju bollen åt alla håll. Och det som hände då, det är ju att din volley, den biter inte. Så istället för att studsa ner så studsar den upp. Ja, exakt. Du kan inte trycka till volleyen för då blir det nästan lättare för motståndarlaget att kontra. Och visst flyger bollen svävar. Man får känslan av att bollen svävar med. Den flyger eller? Mycket mer. Den lever. Den lever. Den dör inte. Så att allt du rör på Just volley det. Och typ bandeja studsar upp mycket mer. Vilket gör att det blir nästan mer fördelaktigt att försvara. Då kan du attackera bollen. Hur ska man tänka där? För att jag, förlåt, för att jag var ju i Australien, kom precis hem. Men jag fick spela en match där mot ettan och tvåan i Australien. Och jag upplevde det exakt så som du pratade om nu. För det var väldigt varmt som fan. Vi spelade inomhus, jättevarmt. Men jag tänkte bara, men jag har inte spelat på 2 veckor, min volley är sämst. Men det var så flygig, så studsig. Det var nästan så att den lyfte. Hur ska man korta ner svingen ännu mer? Eller hur ska man tänka? Man måste korta ner svingen. Alltså det är svåra när det är så här varmt. Det är att bollen lever mycket mer. All right? Det innebär att du kan inte spela solid halvhårt. Det är antingen spela väldigt långsamt så att bollen studsar ut väldigt lite. Eller så trycker du till som fan och avgör bollen. Så att det finns inget, det finns inget mellanläge. Så att antingen spelar du väldigt lugnt och taktiskt rätt eller och då tempoväxlar du med att verkligen gå all in. Men du kan inte spela någonting där mitt emellan. Och det blir ju liksom att om din bandeja flyter lite mycket eller din volley och de andra trycker till den när du är framme på nät eller ska blocka en bandeja eller en tung boll från
försvararna, då blir det att din volley alltså flyter. Ja, men precis. Det är skitsvårt att kontrollera en snabb boll när du är framme vid nät. Och bollen känns så lätt också. Och därav är det ju mycket breaks i dessa förhållanden. Det är nästan just lättare det att breaka än att hålla serv. Om man inte känner sig confident att serva bra, sätta tryck på bollen och avgöra direkt. Drive volley. Ja, men nästan. Nästan. Mm. Så att när man spelar i dessa förhållanden så är det liksom antingen spela väldigt lugnt, väldigt taktiskt, eller öka tempot och verkligen bara kötta. Mm. Bra tips. För man hamnar ju i de situationerna ibland och man som oerfaren som jag så vet man inte vad det beror på. Det bara känns skit helt plötsligt. Ja, men precis. Det går ju inte. Men ja. För, nej. Lustigt. Okej, men Doha blev ingen succé då? Nej, vi fick en väldigt tuff match. Vi mötte Luis Hernandez och Inigo Jofferen. Och det är ju en tuff match på papper. De har spelat väldigt bra på sistone. Luis Hernandez har bland annat kvalat in redan till Argentina med Solano, Dannes partner. Så det är en väldigt duktig kille. Vi spelade inte dåligt. Jag spelade väldigt solid från start till slut och hade extremt få misstag. Tog oftast rätt beslut, men som jag sa, i dessa förutsättningar så blev det att jag inte kunde hitta så många vinnande slag heller. I början smällde jag ut lite bollar och sen så blev det, så gick solen ner. Och så fort solen går ner då är det helt andra förutsättningar. Droppa några tempen. Då kan man inte riktigt smälla lika mycket. Men då kunde man attackera volleyn lite mer. Men min partner spelade också väldigt bra. Vi lyckades breaka extremt många gånger. Jag tror vi breakade 7 av 9 chanser i matchen. Och våra motståndare lyckades breaka... Sjukt att det inte räcker. Ja, men de lyckades breaka oss 9 av 10. Så det var ju en match som gick så här. Det var mycket breaks. Golden Point maraton. Nej, Golden Point har man inte i Premier Padel. Just det, inte ens nej. Golden Point. Fan vad sjukt. Inte ens Golden Point. Men det var mycket breaks. Och jag tror matchen, alltså både vi hade en coach på i vår match och det man kunde konstatera var att matchen avgjordes mellan backhand-killarna. Mellan de som skulle göra misstag kontra vinnande slag. Det var den krossen. För att både jag och Inigo Jofferen som var forehandspelare, vi båda är högerhänta men vi spelade extremt solid och gjorde mycket poäng. Så att matchen avgjordes där till slut. Tyvärr. Nu när du inte har Andreas med dig på de här, då får du inte riktigt någon statistik eller sitter du själv och kollar efterhand på något sätt? I denna matchen så hade vi Jorge De Benito från MT-akademin. Han satt med oss så att där hade vi statistiken också. Det var ju skönt att ha honom på bänken. Och han verkligen var liksom hans rutinerad och kunde liksom förklara liksom vad vi gjorde bra och varför vi förlorade matchen. Och det slutade egentligen på den backhand-duellen. Han var väl med LeBron och Galan innan Armas? Nej, det är inte Jorge Martinez. Det är Jorge De Benito. En annan kille som jobbar med dem. Lite skäggig. Ja, men jag vet vem det är. Så att, men det var en bra match av oss. Och jag tror att vi förlorade mot ett tufft lag. De vann ju sedan kvalfinalen 6-1-6-2. Inga konstigheter. Ja. Och sen vann de även första omgången i huvudtävlingen. Så det är också så här lite oflytt. För att hade vi lyckats ta den så kanske vi hade kunnat gå till en annan omgång i huvudtävlingen. Det är ingen garanti. Men jag ser stora möjligheter och stora chanser. Det är de matcherna i alla fall. Men jag upplevde på dig som att du ändå var nöjd med din insats och att du tyckte att du spelade bra. Vilket gör att den förlusten i sig är vad den är. Någonstans handlar det om att utvecklas varje dag och bli lite bättre. Och det känns som att du är på det tåget. Definitivt. Jag fokuserar mycket på mig själv. På det jag kan påverka. Och här kunde jag inte påverka mig. Så att jag själv kände att jag gjorde mitt. Jag kunde inte göra mer. Och sen försökte jag självklart hjälpa min partner och laget. Men jag kunde inte hjälpa mer. Så att jag kände liksom att jag gjorde mitt. Liksom. Bad luck, tough luck. Okej. Okay. Nu är det bara att träna vidare. Och det är lite mognad också. Det är lite en sån mentalitet jag är inne på nu. Att hela tiden tänka på att okej, vad gör jag bra den här träningen? Vad behöver jag träna på detta träningspasset? Och så bli bättre på det. Och så hela tiden utvärdera mig själv. Reflektera och tänka på vad jag kan påverka. Och det jag inte kan påverka, det är liksom, det ska bara rinna av. Liksom. Det kan jag inte göra någonting åt. Det är så jävla viktigt, för jag tror att
jag tror att många där hemma som spelar seriespel och annat är frustrerade över mycket yttre faktorer. Det kan vara sin partner, de tänker att de borde spela med någon bättre eller med ett annat rack eller med annan, du vet, så här, allt möjligt. Ja. Bara lägg den fokusen på vad man kan påverka med sig själv, så kommer man komma jävligt långt, oavsett om det gäller paddel eller annat. Definitivt, definitivt. Man ska bara tänka på det man själv kan göra. Sen så utgå från det. Verkligen. Sen kommer det säkert finnas tävlingar och matcher där man själv, alltså att förlusten hängde på en själv. För att man själv inte dög eller var tillräckligt bra. Och då gäller det bara att jobba på, okej, vad ska jag göra för att detta... Vad borde du exakt, vad ska jag göra för att detta inte ska upprepas? Så hade jag kunnat göra något annorlunda? Hade jag kunnat ta hjälp av min partner på något sätt? Liksom att säga att shit, du måste hjälpa mig lite mer nu för att jag ska få konferens komma in i matchen igen. Och där på så sätt kanske taktiskt sett komma in i matchen och börja spela bättre. Det är sådana aspekter man måste tänka på istället. Så, vad heter det? Vi får ju nästan spola lite. Det har ju hänt mycket sen vi pratade senast. Jag tänker att vi får i alla fall recappa snabbt på SPT. Just det. Vi behöver inte prata igenom den så, men det är ändå, det kändes faktiskt som en, som att SPT har höjt sig en nivå vad det gäller tävlingsarrangemanget. Ja, alltså jag såg väldigt lite. Jag kunde inte se men jag kollade en del. Jag tyckte att någonstans har det gett mycket kritik till Paddeltation. Jag tyckte att de hade höjt sig. Jag tyckte att sändningen, i alla fall på centerkort, main-sändningen, var väldigt bra. Jag uppskattar ju väldigt mycket Danny Dios. Jag läste också att det var en del kritik om att, liksom, att de tyckte att det var mycket prat. Danny är väldigt passionerad, kan mycket paddel, han ser väldigt mycket paddel och då bara läcker det ut. Han tänker ju inte så här... Han, och kanske om man tänker att liksom på andra sidan snöret så sitter Jide och är helt tyst. Alltså så, det finns ju, och det ena är inte bättre än andra säger jag bara, utan Jide är ju mer från skolan att man låter paddeln prata. Väldigt många gillar det. Danny Dios kommer ju mer från den här passionerade, han ser paddeln, han vill berätta vad han ser, vilka mönster som finns, allt sånt som kanske majoriteten inte ser. Och jag uppskattar det jättemycket, för då blir det i princip så här, man lär sig jättemycket bara genom att sitta och titta och lyssna på honom. Så att jag kan förstå kritiken, men jag tyckte det var ett gött change från tidigare, om man säger. Sen om att det har med min personliga relation, att jag gillar honom att göra, jag vet inte. Men jag tyckte så här, det var kul att kolla, jag lärde mig mycket. Och att sändningen var bra, det jag såg. Så att, sen också runt omkring arrangemanget kändes väldigt proffsigt. Väldigt fin arena givetvis, men... Det kändes väldigt så här bra inramat, mycket folk. Det var ju mer folk att kolla på matcherna där än semifinalen i VPT nu precis. Alltså, det var kul, en bra stämning. Det var det jag hörde, att det var mycket folk och mycket boråsare som stöttade spelarna som var från Borås. Vilket är Linus, Johan, Appelgren. Precis. Det är ju Govik. Extra kul, Govik. Det är extra kul ju. Så att... Och att sändningen är bra, det är alltid ett plus. Men det jag tycker är så häftigt är att se när det kommer folk i hallarna och kommer att se matcherna live. Skitkul. För att du får också en annan bild av padden, för att det går ju mycket snabbare. Det är, man uppskattar ju inte spelarnas, vad kan man säga, hur kan man förklara det? Spelet, du uppskattar inte spelet lika mycket genom att se det på tv som att se det live. Utan alla slag blir... Man förstår inte på samma sätt. Allting går ju mycket fortare. Man ser, slagen är mycket häftigare. Allting är ju bara bättre live helt enkelt. Padden är ju en livesport. 100%. Och det är det jag tycker vi ska utnyttja. Eller nyttja nu lite mer. Det är verkligen att samla ihop folk i hallen så att man får se det live. För att då tror jag att intresset ökar ännu mer. För att de som sitter och kommer dit och kollar. Det spelar ingen roll om du är äldre, yngre, whatever. Du får ju inspiration ju. Och du vill ju bara spela mer padel. Det spelar ja, precis. Man... På ett helt annat sätt. Ja. Nej, men precis. Och det är därför också man vill ju liksom öppna upp dörrjäveln. Liksom. Släpp in folk. Det ska inte kosta något. Släpp in, du vet, så här, samma med sändningen givetvis. Man vill ju bara kolla på det här. Så att, hoppas vi tar oss dit. Men det var i alla fall roligt. Man får ju försöka i alla fall titta på vad som är bra och inte bara fokusera på vad man kan förbättra. Nej. Ibland får man ju stanna upp lite också. Och det kändes verkligen som en bra spel. Sen var det ju mycket skrällar, vilket också är kul. Verkligen. Mycket yngre som fick en chans att visa upp sig och som har gjort jobbet och kom underifrån och liksom knacka ner de här gamla människorna från sin tron. Det är också uppfriskande tycker jag. Det är väldigt coolt. Jag körde faktiskt precis nu ett pass med Adam.
som spelade med Aron Heimer nu. Axelsson. Ja, precis. Adam Axelsson. Sjukt duktig kille. Liksom rör sig så bra jävla härlig. Rör sig bra för att vara så stor. Bra jävla smash. Han har ju som vinkel, ja, han är så lång och han utnyttjar det verkligen till fullo, vilket är bra. Så, nej, det är kul att se att de liksom tar sig förbi första, andra, tredje omgång i SPT faktiskt. Verkligen. Ja, och det har ju bara varit en tidsfråga. Jag fick ju till och med tävla med honom för ett år sedan eller något sånt där. Och det är en rolig grej att ha på sin bucketlist sen när han blir stora, stora namn. Stackarn. Nej, men han är också, jag tycker det är kul med de yngre killarna att de är ändå så, vad ska man säga, mogna på ett sätt. Alltså det är inget konstigt, det är gött att spela honom. Han tycker liksom så här stark mentalt, tappa inte huvudet, ändå fokus och själv. Fan, jag hade ju skitit ner mig om jag var 16 år och i sådana sammanhang. Så att, jag tycker det är häftigt. Skitkul att de får blomma lite och får känna på det. Definitivt. Också kul tycker jag för Aron Heimer som liksom är jäkligt duktig men kanske inte alltid har liksom, ja, men inte varit så uppmärksammad som en duktig spelare. Nej, det är roligt. Vi ska verkligen ta vara på våra talanger. Vi har sjukt många duktiga padelspelare. De förtjänar mer uppmärksamhet. Nej, men i övrigt så var det väl, det var ju kanske inte, jag vet att det var en tight final. Det var en tight final, men det som var kul tyckte jag var att Linus och Johan lyckades tvåla till, kul kanske inte rätt, men att de lyckades vinna mot Kalle och David är väldigt starkt. Det är en bra match att vinna tycker jag. För hade jag suttit på Hyper och bettat på matchen, då hade jag nog faktiskt bettat på, alltså om jag ska vara lite, spela lite säkert, inte för att det hade varit övervägande, men jag hade nog ändå gått mot Knutsson och David. Nej, jag hade också sett dem som favoriter i den matchen. Så det är roligt och det är också någonstans om man tittar på här sidan så känns det som typ 8 lag, alla kan slå varandra. Men det kanske är 2 av dem som är snäppet bättre. Då snackar vi Kaja Appelgren, Viktor Stjärn givetvis, som var i final. Även om det var med nöd och näppe att båda tog sig så långt, så var det, de är ju ändå där och de är det bästa. Men det tredje laget sen känns helt öppet. Det är helt alltså, vem öppet, som helst tycker jag det kan vara. Och det är ju där jag tror att det också är lite motivation för spelarna nu, att fan, nu lägger vi in en växel, nu tränar vi stenhårt för att bli det tredje laget. För att är man det tredje laget så är man ju liksom 2 bollar ifrån att vara det andra eller första laget. Och framförallt ha möjlighet att spela in sig i landslaget. Det också. Det känns också det, öppet. Det är ju 4 par som man ska ta med. Så att om 2 är ju mer eller mindre klara, så är det bara 2 det, par till man ska plocka ut. Så att... Det är den. Det är ett jävla krig där ju. Det är det. Ja, men det är kul och så följer man då alla på sociala medier som man ser nu att de börjar kriga mycket på sina håll. De tränar hårt, gör jobbet på gymmet. Det känns som att konkurrensen är nyttig på det sättet att alla höjer lite grann sin egna insats. Det är skitbra. Det är skitbra. Det är nice. Det är nice. Alltså, det var kul. Bra. Bra jobbat SPT. Får vi se så att nästa blir i Eskilstuna på Stiga vad det heter? Stiga-centret. Ja, jag hörde det. Fet anläggning. Jag har inte varit där men jag har sett mycket fint från den. Ja, då hoppas man... Nej, jag kommer inte kunna spela för jag spelar en flip gold. Är det så? Jag tror att vi spelar en flip gold i Dubai den helgen. Tyvärr. Men något som är positivt. Shoot. Det är fortfarande lite hemligt, men nej. Nej, kör. Vi droppar inte det. Inte hemligt fan, här. Vi kör, jebem. Bip, bip, bip. Sverige får äntligen FIP-tävlingar. Boom. Boom. Det är... Och vem ska hålla i dem? Vem ska sända dem? Jag vet. Jag vet. Yeah. Kör. Nej, men det är Studio Padel. Kör. Jag snackade lite med Fredrik när han var ju riktigt ledsen när de inte fick SPT-touren, för då insåg han Nordin på Studio Padel. Nordin på Studio Padel. Då insåg han då får vi lägga ner vår verksamhet för att det funkar inte. Då sa jag Det är konkurs. Och han var gick ut offentligt på sociala medier om att han sökte jobb och bla bla bla. Då sa varför tar du inte kontakt med FIP? Prata med FIP. Ta hit FIP-touren och arrangera FIP-tävlingen.
Jag bara, varför? Jo, svårt kan det vara. För att vi kommer få svenska spelare som får en internationell ranking. Och detta är rankingen som kommer gälla framöver. Vi kommer få utländska duktiga spelare som kommer hit för att de kommer vilja jaga poäng. Du får dina utländska spelare som du har haft på dina event tidigare, fast nu slipper du betala för dem. Och då kommer även typ jag och Danne spela dessa, för vi vill ju ha FIP-tävlingar. Så att det kommer ju liksom finna svensk paddel. Nästa generation kommer kunna kvala och spela kvalmatcher och kvala in, och även kanske spela vissa huvudtävlingsmatcher. Då får de internationell ranking och har möjlighet att spela utländska tävlingar. För just nu är det bara jag, Danne, Amanda och Kalle som spelar utländska tävlingar. Vi vill ju ha fler svenskar som ska ha möjlighet i alla fall till att göra det. Såklart. Typ Albin, Anton, nu kunde inte de spela Premier Padel. Vad måste de göra? Nu måste de ju grinda på FIP-touren ett år. Det är perfekt, 8 FIP Rise-tävlingar i Sverige. Nu har de möjlighet att samla poäng här för att sedan kunna komma in på de här stora tävlingarna nästa år. Och det kommer ju locka. Bara för förtydliga då, är FIP och Premier Padel, det är samma rankingsystem? Ja, det är samma ranking. Och sen ligger VPT på andra sidan här med sina egna poäng. Och så hoppas vi att det här ska liksom sammansmälta. Att det ska gå ihop, precis. Det hoppas vi. Ja. Då är jag med. Ja, och FIP är ju en undertor kan man säga till de stora tävlingarna som Premier Padel. Premier Padel Major och de här stora tävlingarna som spelades förra året. Typ Doha, Rom, Madrid, Monterrey, Mexico, Roland Garros. Major är de svåraste att komma in i. Det krävs mest poäng. Mest poäng, precis. Färre lag kommer in. Men under de här stora tävlingarna så har du ju FIP Gold. Extremt svårt att komma in i också. Den spelar alla. Och det är den vi ska spela i Dubai när nästa SPT spelas. Sen har vi ju FIP Star som kommer efteråt. Ger näst mest poäng då på FIP-touren kan man säga. Och sen så har du FIP Rise. Och det är FIP Rise som kommer arrangeras i Sverige. Så att det är ju ändå bra, viktiga pinnar man kan spela hem. Och det kommer finnas 8 deltävlingar detta året i Sverige. 8 stycken Rise-tävlingar? Ja. Och den tävlingen som Johan och Linus spelade i Australian Open, var det också en Rise? Det var FIP Rise till exempel. Nice. Nice. Nice, då är jag med. Ja, men det är så mycket begrepp, så ibland svårt att hänga med tycker jag. Så, men fan vad kul. FIP Rise, FIP Star, FIP Gold, Premier Padel. Major. Ja, just det. Major då. Så, ja, du har ju Premier Padel, då har du P1. Ja, just det. Och så Premier Padel är Major. Ja. Och så Major då, såklart. Så att det är sjukt kul. Wow. Men kommer det heta FIP eller är det som kommer heta A1? Eller vad är det heter? Nej, det är gamla APT. A1 är något. Det är APT, gammalt APT. Ja, precis. För det kommer ju också till Sverige. Ja, men det är också separat ranking. Okej. Okay. Ja, det är ett tredje tröttsystem. Okej, okay, då är jag med. Mm-hmm. Men tänk så här. Fokusspelarna har sagt sitt nu. Och det kommer bli FIP och Premier Padel rankingen som gäller. Okej. Okay. Men ändå spelar de ju VPT. Ja, för att de kommer sammanfoga de rankingarna på något sätt att de kommer ta med typ 2, 3 eller 4 bästa resultaten du har i VPT kommer komma in i FIP-rankingen också. Men de har inte kommit fram till ett beslut, men det är det senaste de säger. Det är den senaste. Det är den senaste. Ja, ja. Vi får lita på Simon från insidan. Man vet ju inte till 100, men det vi vet, det är ju att det är Premier Padel och FIP som kommer vara framtiden. Ja. Det är det enda vi vet. Till 110%. Hoppas bara att de lägger lite tävlingar på ställen där det finns mer padel. Men det kommer de. Det kommer de. Ja. Låt säga, VPT har ju sålt rättigheterna till olika länder. Till exempel Urban och gänget som arrangerar tävlingarna i Sverige. De har köpt rättigheterna för att arrangera VPT i Sverige. Då är det bara de som får arrangera VPT i Sverige. Premier Padel kommer göra det mer öppet tror jag. Och det kommer vara att, låt oss säga att det finns en privatperson i Holland, England, Tyskland, Sverige som vill arrangera en Premier Padel. Så har de ju vissa regler de måste följa. Och sen är det bara att följa de reglerna och stoppa in sina egna sponsorer och arrangera tävlingen helt och hållet hur de vill. Så länge de håller dessa reglerna, och det är väl som standard för att alltså regler som spelare ska
jag har. Och, uppfylla. Ja, uppfylla. Så att, så att det är egentligen upp till tävlingsarrangörerna nu. Så att då kommer man kunna liksom anordna tävlingar vart som helst. Så vill Norge ha en tävling så är det bara att gasa. Vill Finland ha en tävling så är det bara att gasa. Så att, det är mer bara att det har varit kul att ha tävlingar där det faktiskt kommer folk. Ja. Om du får mena. Det är Premier Padel har sagt att de vill ju spela på så många kontinenter som möjligt för att få padeln att växa. Vilket är positivt på ett sätt. Mm. För att du får padeln att växa kanske lite mer. Men det negativa är ju att man fyller inte de här stora gigantiska arenorna. Nej. Nej, precis. Vilket man hade gjort typ i Italien, Frankrike, Portugal, Sverige, kanske Danmark. Jo, men... Så att, det är ju roligt för alla. Ja. Vilket också hjälper sporten när någon utifrån ser att fan vad folk det är. Mm. Alltså, det är typ som att om man själv, jag har inte kollat en enda pickleball-tävling. Nej. Men om jag skulle kolla en och det sitter noll pers och kollar på den så kommer jag ju tycka det jag tycker om sporten. Förstår man? Va? Det ser B ut och det är ingen som är ju kolla på det. Det är B. Ja, står där med den jävla strandracket och bara... Ja, nej. Nej, det ska inte snacka skit. De är stora, fan, de är större än paddeln i Amerika. Ja, i USA är de det definitivt. Fan vad kul, men det känns ju positivt ändå. Mm. Men då har vi ju liksom... ett gäng tävlingar och det som kan hända då nu tänker jag lite högt här. Det är ju så här, jag vet exakt vad Studio Padel då. Studio Padel kanske inte är så glada på förbundet för att de torskade ju den här. Alltså, förbundet valde ju att fortsätta jobba med Padel Television och jag lägger ingen värdering mer i det. Men Studio Padel kanske, de får ju då välja var och när de ska ha de här sju tävlingarna, eller hur? Jag ser Nordin du vet, så här, med sin evil cat i en sån snorfåtölj sitta där och spela risk och bara Eskilstuna. Tror du det? Och Kalle Åkesson kan inte göra någonting. Jag tror inte det alltså. Nej, såklart inte. Grejen jag är, jag tror att de kommer komma överens. Ja. Båda vill ju det bästa för sporten, givetvis. Och jag tror Nordin och gänget... Det är lite kul att tänka. Ja, absolut. Men de är lite beroende av förbundet också. För att de skulle kunna arrangera FIP-tävlingen i Sverige. FIP är ju den internationella padelförbundet. De måste få ett OK från landets förbund. Så Kalle Åkesson och gänget... Har de inte redan fått det då? Och det ska de ha fått. Ja. Det ska de få. Men då tror jag inte att de vill jävlas. Det är klart de ska komma överens. Ja. Det är ju ingen som tjänar på att jävlas lägga det samtidigt. Förutom liksom, alltså nej herregud. Det enda som är bra nu tycker jag, det är att vi har en SPT-tour som är, det är en bra produkt. Sen har vi FIP Rise-tävlingar. FIP-tävlingar i Sverige, vilket är en extremt bra produkt för då får du internationell ranking också. Och det innebär ju att de här övriga sanktionerade tävlingar, det blir liksom mer ploj, men de har inte samma betydelse, utan då vet man liksom inte... Nej, den har ju egentligen bara betydelse för de som verkligen vill klättra på svenska rankingen. Precis. Men nu har man ju möjlighet att spela extremt mycket tävlingar. Och inte bara extremt mycket tävlingar, utan extremt bra tävlingar. Så det är kul. Och det kommer göra att nivån i Sverige kommer... Rise, så att säga. Den kommer rise. är det dyrare att spela en FIP eller är det typ samma? Det är typ samma. Det är samma, det är inte så dyrt. Och hur funkar det med prispengar och sånt? Är det inte, utan det är bara rankingpoäng, va? Nej, det är också lite pengar. Det är prispengar också. Come on! Jag blev så exalterad att jag måste ta en clean till. Welcome to my fridge. Here you see my fridge. Oh my. Här har du ju ett koffeinfritt alternativ. Men där är vi inte idag. Nej, där är vi inte idag. Helvete. Ska jag döva lite här? Jag kan här var kall och god. Jag kan passa på. Nej, det är fortfarande hemligt. Men jag ser det lite tyst här.
Norr ska börja producera burkar med koffein i också. Vätskeersättning och koffein. Vätskeersättning och koffein. Men vi ser det lite jag tyst. Jag tänker så här. Vi ser det lite okay. tyst. Jag tänker bara så här. Man vill, så som jag jobbar ju. Jag tränar ju. Jag ska ju till gymmet här nu efter podden. Mm. Därför tar man ju koffein. 20 minuter tar det ungefär för koffeinet att liksom ta sig upp i tarmsystemet. Nej, men alltså att jobba sig in i systemet. Och sen kan man ju då träna stenhårt på det. Efter träningen behöver man ju återställa vätskebalansen. Då behöver jag inte så mycket koffein. Jag tycker inte det. Vet du vad jag tycker? Vet du vad jag tycker? Jag tycker man ska ta lite koffein innan träning. Men man ska, innan du tar koffeinet ska du ta vätskeersättning, koffein. Under pass ska du ta vätskeersättning och så vätskeersättning efteråt. Mm. Vet du varför? Du vill vara clear här. Du vill kunna hålla fokus. Då tappar du vätskeersättningen i kroppen, då tappar du fokus och då tappar du passet. Och det sitter i skallen, man. Och det är precis som jetlag. Finns inte. Vet du vad som händer om du bara dricker koffein utan att du har tillräckligt mycket elektrolyter och grejer i kroppen? Vätska. Mm. Du får inte i huvudet, mannen. No. Det är min sitta teori. Här. Det är min teori. Sitta jag här. Är säker på det. Jag är säker på min teori. Nu käkar jag också köttfärs och blåbär till frukost. Har du sett mig, mannen? Har du sett visa mig? Oh! Is that 300? Nej, jag är så fit nu. Du ser ut som stunt dubban i 300. Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Från Chile. Från Chile. Oj. Nej, men det är väl bra. Nej, men det är så. Det är faktiskt sant. Det är det enda egentligen positiva med att komma hem från Australien. Det är ju att det är lättare att planera mina intag, om du förstår vad jag menar. Mm. Jag äter min frukost. Jag dricker det jag ska. Jag drar och tränar. Jag kommer tillbaka, fyller på det. Du vet så. Sen, man kan ju äta bra där också. Men det blir ju att man är lite mer on the go. Ja, men fan vad gött det hade i Australien, gubben. Drömliv. Ja. Drömlivet. Det är bästa landet. Passar mig i så världen. Jävla bra alltså. Med. Jag skulle säga så här, Australien för de som inte har varit där, nu, alltså, att säga hur Australien är, det är som att någon från USA är en vecka i Italien och säger Europa är ungefär så här. Alltså så att förstår man, det är ju så stort. Men Australien som land skulle jag säga, det är Sverige om vi hade haft bra väder året om. Ja. Ja, men typ, det är en ganska bra förklaring. Folk är glada, det är vilket vi är på sommaren. Folk är aktiva, vilket vi är på sommaren. Det är uteserveringar överallt. Alltså, så här, är det... Vi är allt på sommaren. Problemet är att det är 2 månader om året. Ja, det är ju det. Om vi har tur. Fan, solen skiner nu. Jag har ångest att jag inte är där ute. Det är här med, vad fan det händer? Fan. Ja. Det är ett sjukt liv alltså. Nej, men, och det var så kul också för att jag kommer ihåg första dagen jag var så här bara, oh, jag ska gå upp tidigt som fan, jag ska fånga första soluppgången, ta lite goa pics, ställa klockan 5:45, solen ska gå upp om 10 minuter, jag tar mig ut där, jag är ett grus i ögonen, helt fullt, det var ju som fan Times Square, alltså det var ju folk överallt, jag bara, va? Fan, det måste ha varit något stadslarm eller något. Vi måste lämna våra hus. Vi måste ta våra väskor. Alltså, alla var ute. Ja, och då bara, ja, men alltså... Folk börjar jobba 9 där liksom i Sydney typ. Och innan 9, då ska de ha tränat. Och vissa, många surfar ju. Vissa går på hot girl walk på strandpromenaden. Vissa springer. Och sen efter det, typ 7:30, då går de och sätter sig på sitt lokala café, käkar frukost, umgås. Och vet du hur man vet att man är local runt Bondi Beach? Det är att man har sin egna kaffekopp med sig. Ja. Ja, det är de har sin kaffekopp hemma. De kommer. För det är så här, det är också, de tänker på miljön. Ja. Så man ska inte använda, takeaway-muggar. Det är riktigt så. När man har takeaway-muggar så tittar så folk på en så här, you should know better. Du vet. He's a tourist. He's a tourist. Nej, men så det tog ju typ 2 dagar. Sen var man ju helt inne i det. Ja. Och du vet, vi var där 22 dagar.
Vi slog inte på tvn en enda gång. Vi tänkte inte ens på att slå på tvn en enda gång. Mm. Till och med jag gick och la mig typ runt 22 varje kväll. Mm. Alltså så här, mindblown. Det var, man ville bara upp när solen var uppe. Och man ville vara aktiv. Man ville röra sig. Du vet. Ja, jag gillade det så mycket. Yeah. Kommer tillbaka till Australien nu alltså. Fan. Det enda som är helt oproportionerligt, det är ju hur snygga människor är. Nej, det är boendepriserna. De är alltså dyra. Boendekostnaden är helt otrolig. Mm. Alltså du spelar ingen roll, du kan liksom, du spelar ingen roll hur bra jobb du har. Du måste liksom ha vunnit lott på lotto, du måste ha gjort 10 fastighetsaffärer eller så är din pappa Bill Gates. Alltså det är det enda sättet att kunna äga en bostad. Mm. Vi bodde i en lägenhet som vi hyrde av min polare, för de har den på Airbnb. Men alltså bara hyran, normala hyran på den, utöver det de sen tar utöver, alltså bara hyran på den lägenheten var en liten tvåa i svenskt mått, dåligt skick. 32 000 i månaden. Hyra. Det är dyrt. Det är riktigt dyrt. Och jag menar, de tjänar bra, men det är inte så att de, alltså, de tjänar 90 000 i månaden. Men de tjänar jävligt bra. Så mycket bättre. Alltså jag... Ja, men det är ändå inte... Jag jobbade som servitör. Alltså jag var runner till en början. Du kolla på dig själv. Jo, hur snygg du är. Nej, lugn nu. Lugn nu. Jag jobbade först som runner. Och då kunde jag ändå hova in. Genom att jobba 4 dagar i veckan så fick jag ändå kanske en 45 i månaden. Jo, men du var ju runner med stringtrosa och sån chippendel. Folk satte 100 lappar i linningen på dig. Absolut. Jag fattar inte varför jag tjänar så bra. Det är så sjukt. Alla som vill ta och tjäna så bra. Hallå, vad är det i din jävla clean? Alltså, det är inte clean i clean. Det är något annat. Jag kan berätta en hemlighet. Clean har släppt en med alkohol. Detta är min tolfte. Fuck elektroliter, fuck allting. Jo, det är väl klart man tjänar bra om man är strippar, mannen. Det är inte det jag säger. Man tjänar bra i Australien. Ja, det gör man. Men det är inte i relation till hur dyrt det är. Om du tänker kustsidan, de som är mot vattnet, där är det ju liksom så här 15-20 miljoner dollar för ett hus. Men nu snackar vi om typ det kanske dyraste området i hela Australien att äga en fastighet. Jo, ja, men jag bara säger det är, det är, ja, men vad kostar det på det franska rivieran liksom? I Monaco. Havsutsikt. Jo, men då snackar vi ju för fan. Då har du ju betjänter och det är liksom slott och en liten vallgrav. Då är det typ samma pengar. Här alltid, pratar vi ett smalt relativt jävla townhouse. Ja, men alltså, Manhattan då? Jo, men det är Manhattan är dyrt. Ja, det är det, absolut. Yeah. Men där är det också lyx. Alltså där är det också lyx. Här är det ju, det är så smalt här att jag fick gå i profil in. Jag fick gå in så här i sidled. Som en krabba fick jag gå. Åh, herregud, så biffig ut. Ja. You wish. Jag får ju knappt plats i bilden här. Flytta bak datorn. Nej, det är garanterat något annat i den rycken. Det var i alla fall Magica, och jag fattar alla människor i mitt liv nu under alla år som har åkt dit en period och sen stannat och fastnat. Jag fattar, okej? Okay? Jag var så här nära själv. Mm. Men. Du var ändå där länge ju. Ja, över då. It was magic. Men du? Men det var kul. Yes. Vad heter det? Även denna veckan är vi sponsrade av dem du har på tröjan. Piper! Bettade du förra veckan på VPT i Abu Dhabi? No, because I was in Australia and my wifi was a little bit weird and I couldn't play from that country. Men har man VPN så kan man ju spela från liksom svenskt IP-nummer. Men jag missade tyvärr det. Spelade du? Nej, för jag kunde inte spela från the Arabic Nations. Men vet du vad som är kul? Det är Premier Padel den här veckan. Exakt! Men att bettingsäsongen är igång på padel nu. Premier Padel, VPT,
nu kan man liksom börja, och nu händer det rätt mycket. Mm. Nu är det bubblade lite i scenen igen. Verkligen, och det är mycket nya par. Det är många skrällar. Vi har Pablo Caradona, en ung 18-åring som var i kvartsfinal med Ivancho, som slog ut Chingotto Teo, eller Chingotto Garrido förra veckan. Jag vet, det bara sitter. Det sitter här. Det nej, sitter. Men precis. Så att, jäkligt kul. Det är många nya par. Cuello och Tapia. Man visste inte vad man skulle få ut av dem. De presenterar sig på bästa möjliga sätt att ta hem titeln i Abu Dhabi. Ja, helvete vad de presenterar sig. Ja, det gjorde de. Och nu spelar de på hemmaplan hos deras största sponsor, Qatar Airways. Mm. Viktig tävling för dem. Kan de hålla pressen? Okej, sponsor har också. Kan de hålla pressen? Precis. Jag tror det. Jag tror de kör sin grej. Sen så som många experter har väl analyserat och sagt att de kommer göra några bra resultat. Sen kommer de inte göra några bra resultat ibland. Och jag tror de bara kommer mata på och spela liksom sitt spel. Men det är jävligt kul att kunna börja spela på matcherna igen. För det är ju mycket roligare att titta, tycker jag, när man har ett litet bett på matcherna. En liten några kronor räcker. Då blir det genast mer spännande. Jag har ju byggt upp mitt... jag började ju med 350 kronor på mitt hyperkonto. Vad är du uppe på nu då? Du har inte, alltså du vet, jag vill inte med risk att bli rånad och sådana grejer. Men om vi säger så här, jag har mer än 5000 på kontot. Det har gått så bra för dig alltså. Och då spelar jag bara smått. Mm. Men du har byggt upp det successivt. Exakt. Det är som att spara pengar. Successivt. Ja, fast man ska vara beredd. Jag är dock väldigt beredd att jag kan förlora de här 5000. Det är ingenting jag liksom behöver. Men det är jävligt kul och jag använder dem ur ett rent... För mig är det rent nöje. Jag tycker det är mycket, mycket roligare att kolla på matcherna om jag har ett litet sidobett på dem. Så att det är någonting jag kan rekommendera. Men med det sagt så är det ju väldigt viktigt att man spelar ansvarsfullt och inte spelar för att liksom vinna tillbaka några pengar eller någonting annat. Utan det är mina fuck you money som jag har... Så kan man kalla dem också här. Så kan man kalla dem. Nej, men det, då är det riktigt kul. Och nu är jag tänd. För det här öppnar upp lite porten. Även på damsidan. Mm. Nu känns det inte som att Gemma Treij är den här. Hon är ju fortfarande den dominante. Men det är inte så att man bara kan gå in och tanka på henne. Lägga 200 spänn och så är det en garanterad vinst. Utan, för mig är Adi Sanchez världens bästa damspelare just nu. Jag tror hon visar det nu i... Jag tror hon är det också. Ja, men jag tycker hon är mycket mer självsäker. Hennes slag och uppfattning av paddel tycker jag är bättre sättet hon spelar på. Ja. Jag håller henne som helt klart favorit till nästa tävling. Ja. Ja, riktigt kul att kolla på i alla fall. Mm. Det har också höjts en nivå där. Så att, nej, men vi är väldigt glada i alla fall att bettingsäsongen är igång. Vi tackar Hyper för att de är med och stöttar oss och... Alla ni som är intresserade, ladda ner appen, håll koll på oddsen. Det finns ju såklart alla andra sporter också förutom paddel. Så ladda ner appen, ta del av erbjudanden, ta del av oddsen. Och vi måste ju påminna om att spela ansvarsfullt. Man måste vara 18 år och om man har problem eller känner någon problem så kan man besöka stödlinjen. Tack Hyper! Come on! Tack snälla Hyper! Tack snälla Hyper! Och vet vad, på ett litet touch på Hyper, jag har precis skickat iväg mina nya matchkläder för tryck här nu 2023. Oj, oj, oj. Nio Hyper-logga på bröstet. Ja, för att det är tävling redan om några dagar här nu till helgen. Yes. För lille pappi. Var ska du spela någonstans? Jag ska spela på Time for a Paddle. Oh, Linus och Johans nya hemmaklubb. Precis, och det var det jag ville komma in lite på så här, att det har ju faktiskt hänt rätt mycket medan jag varit borta. Jag vet att vi ska avsluta för du ska gå på banan, men jag har ju varit borta 3 veckor, men under de veckorna så bara så här liksom Åby har exploderat, Bonn har gått i konkurs och vad händer men, grejer? Vad är det som har Bonn gått i konkurs igen eller? Nej, inte igen, men du vet, de är döda för mig. Och, nej, men du vet, jag bara menar att de gick i konkurs, de har någon ny ägare, det är liksom lite så här, ja, där vill man inte vara. Nej. Och så helt plötsligt så bara flyttar Linus till Time for Paddle, och bara det var en stor nyhet. Och sen bara 1-2 dagar senare, Mr. Force. Men de är team nu, de är team. Det är det. Man måste backa varandra. Exakt. Jag gillar det. Och jag var där och spelade en träningsmatch
igår. Mm. Och grym anläggning. Var det Time for Paddle som... Nej, de har inte arrangerat någon stor tävling, va? Lag-SM. Jag visste det. Ja, Time for Paddle. Jag hoppas jag får en invite. Jag vill också komma och spela och se. Men vet du vad som hände dock? Nej, inför tävlingen. Nej, vad hände med tävlingen? Det är ju en A, B och C-klass. Jag är ju självklart anmält till B-klassen. Jag och Felix Bengtsson. Vi vann ju förra B-klassen. Vi spelade sidospåren, bara för det sagt. Och så nu då, när vi skulle spela denna, så saknades det ju ett lag i A. För de skulle spela två grupper om fyra lag. Och då var det ni. Så det blir en... Det blir säkerhetsbältena på här nu i helgen. Nej, men det blir roligt. Vilka är toppsidade? Pablo Linus spelar ju tillsammans för att Johan vilar ju. Han har fortfarande en bruten tumme. Mm. Så han behöver vila sin tumme lite grann. Så Pablo Linus gör lite reunion. Skulle säga att de är toppsidade. Och jag kan ju inte alla andra lag riktigt. Sen är ju Hami spelar med... Jag vet inte vem... Jo, han ska spela med Nacho, en lokal kille. De är säkert andra... sidade, skulle jag tro. Spagnacchi. Men därefter är det ju... Ja, och sen är det ju Carl-Johan Mattsson, bombaren. Han spelar också med en spanjor som jag inte kan namnet på, som jobbar som tränare på Frihamnen här i Göteborg. Jag tror att det är en... Alltså, ur ett SPT-synpunkt, en svag A-klass, men en väldigt stark B-klass generellt. Så att, nej, men vi har hamnat i en grupp så att vi, alltså det är inte så att vi kommer att gå in och jaga game. In och utan kör nu bara. Ja, absolut. Winner mentality, Mamba mentality. Exakt. Nej, men det ska bli jävligt kul, och jag vet att Felix är i hög form att träna som fan. Han säger, fan, jag har inget annat att göra. Jag kan ju bara träna. Skitbra. Så att, det är kul. Så är ni i Göteborgområdet, kom till Time for Paddle och kolla på en bra tävling. Den drar igång på lördag. Så, lördag. Och det finns sänds på Live Paddle på YouTube till och med. Ja, perfekt. Live Paddle. Kostar inget. Billigt. Kostar inget. Billigt och bra. Och är ni inte i Göteborg och är i Skåne, så finns det en annan bra tävling i Skurup faktiskt. Just det, samtidigt. Exakt, och den spelas över dagen bara, och det är lördag. Toppsida, det är Anton Albin, tror jag. Sen är det Top Gun och Regner. Axel Holm spelar också. Det är många bra par där. Så att är ni i Skåneområdet, åk ner till Skurup. Till Persson. Och kolla på en grym. Jävligt nice hall. Och det kommer vara stämning. Jag tror att kaffet kanske kostar 10-15 spänn. Men det är i dessa tider får man stötta dem med det. Det är okej. Men det är Persson spelar, så det kommer vara smockat med folk, så det är jävligt kul. Det kommer vara bra stämning. Och jag kommer självklart släppa, jag kommer också släppa YouTube om den här tävlingen, oavsett hur det går. Ja, du har ju bara några timmar hemma. Jag vet att du ska tillbaka in och kriga lite med Andreas igen, va? Det ska jag. Och sen till Madrid. Sen till Madrid med Andreas imorgon. Just det. Och möta upp Kalle Knutsson och Danny Windahl. Kalle Knutsson spelar inte. Okay. Kalle Knutsson spelar en A1 Paddles-tävling i Sevilla den här helgen. Han gör det. Han kommer inte in i VPT-tävlingen, så att han spelar A1. Men Danne spelar. Danne spelar ju även klart Doha först. Men jag och Andreas packar bagen ikväll, och så drar vi Mombiti ner till Madrid. Och jag möter upp Jaime, min partner. Jävlar, ska vi ta revansch till helgen. Fan vad gott. Gott. Jag önskar dig stort lycka till, kompis. Vi följer dig med stor spänning. Och just nu så spelar ju Danne mot LeBron Galan, så vi håller tummarna för dig också. Det gör vi. All right. Ja. Glöm inte Rickan Clean där ute, så ses vi på nästa. Tack så mycket för att ni lyssnar och orkar med oss. Och kolla. Och stöttar vår form. Det uppskattar vi som fan. Hälsa Andreas så gott, så hörs vi, gubben. Det gör vi. Ciao, ciao. Ciao.